Det ser ut som om du spelar sig. Oj! Jag ställer mig också längst fram, högst upp i en dubbeldäckare i London. Jag köpte blommor till Selvis auntie. Och vi ska hem och ge dem till henne nu. Hon har varit snäll och gett oss mat och grejer. Massa pudding. Och sånt. Idag har vi varit i Klein. Vi har varit i Camden. Camden tar så bra nu. Okej, vi ska gå av. Hej då!